Vi ska prata om sex på live. Sätter igång nu 10 över så att vi får dra på här och danska där. Jag tänkte börja med att presentera mig. Jag heter Anneli Fridner. Och jag var lite så här, okej, men vem är jag då? Jag håller på med live sedan 2004. Jag har inte ett så himla stort sånt här coola live-CV, men jag har hängt runt på den här scenen ganska länge och provat massa olika grejer. Till vardags är jag gymnasielärare. Jag har hållit ganska mycket workshops om sex och relationer och förtryck och härskartekniker och såna grejer förut. Jag känner igen ett gäng av er för att jag tror att jag har träffat er i sådana sammanhang. Och till vardags så bloggar jag om bland annat feminism och live och sex och queer och sånt på tjödeholm.blogspot.com. Så att känner man att man vill läsa mer av mina rants så finns de där. Det är jag. Och en sak som jag har lärt mig att jag måste säga i början när jag pratar om sex och sexualitet, det är lite såna här grejer, för att vad menar jag med sexualitet? Jag menar bredast möjliga allting som har med sexualitet att göra. Så att om vi bara läser som, okej, jag har knulla. Nej, vi måste tänka ganska mycket bredare. Könsord kommer kanske att förekomma, vi får se hur mycket jag kan censurera mig under det. Jag är feminist. Det känns också som en sån självklar. Jag kommer faktiskt inte att prata jättemycket om makt den här föreläsningen alls. Jag plockade bort det. Jag kommer inte att prata särskilt mycket om non-consensual sex och övergrepp och sådana saker heller. För jag bestämde mig för att avgränsa där och prata om sex som något ganska så sexpositivt, neutralt så. Queer. Ni kommer märka att jag uttrycker mig ganska könsneutralt när jag pratar om sex. Och det betyder inte att ni ska tänka undermedvetet att jag har mannen och jag har kvinnan. Utan jag glömmer ganska ofta att säga det, att jag utgår från att kön och läggningar och vilka som är ihop med vilka och hur är lite flytande. Och jag använder också queer som ett begrepp. Det som är samlingsbegrepp för homo, bi, trans, alla möjliga variationer på sexualitet. Men också lite för det normkritiska perspektivet att queer aktivt dekonstruerar, bryter ner sådana här normer. Och funderar på hur kan vi göra det istället. Och jag pratar också ganska mycket om den delen av sex som är socialt konstruerad, vilka normer vi har om sex, vad vi uppfattar socialt, det är naturligt och biologiskt och sådär. Jag kommer inte prata särskilt mycket alls om, men vad är naturligt då? Utan, okej, men vad gör vi? Vad tycker vi är naturligt? Vad har vi för kultur om sex? Det är där jag rör mig. Så att, jag tänkte bara så här, några sådana små, det här är ungefär varifrån jag pratar. Vi ska köra lite etiska regler för sex på live och avgränsningar. Vi börjar med etiken så kan vi slänga den lite åt sidan som har i bakhuvudet. Annelies grundregel nummer 1 för sex på live. Inga dolda agendor. Jag tycker att sex på live ska spelas med öppna kort. Det innebär till exempel att om du är intresserad av att ragga på den här snygga medlivaren så ska du inte försöka ragga upp personen in live för att sen komma upp och säga jaha, fattar inte du att jag kär i dig hela tiden? Man spelar inte sexscener med folk för att få ut någonting sexuellt. Och man är öppen med liksom, det här är jag, det här är min agenda. Du kan take it or leave it, men inget fulspel liksom. Och att skilja på in och off. Jag kommer prata väldigt mycket om sexualitet in och jag kommer strunta ganska mycket i sexualitet off. Så frågor som hur man inte raggar man snyggt på efterfesten kommer det här inte handla om. Och det här är inte en workshop. Jag kommer att prata ganska lite och ganska kort om varje sån här sexteknik. Jag har inte provat alla som jag tar upp heller. Utan jag får så här scouta runt efter hur spelar folk sex på live. Men jag bedömde att jag hade inte tid att köra en allomfattande workshop på många tekniker. Så att det kommer vara ganska liksom teoriramar. Och sen så vill man prova så får man göra det på en senare programpunkt. Eller det här förra året tror jag senast. Sex på live. Så det var mina etiska regler, avgränsningar. Så nu kan vi gå vidare till del 1. Okay. Nu börjar jag känna mig lite varm i kläderna. Skönt. Del 1. Varför? Okej. Varför ska vi överhuvudtaget hålla på med sex på live då? En sån här ganska spontan, jag ser det ibland, är den här. Men sex är kul. Live är kul. Sex är kul, det är jättebra. Ja, till viss mån håller jag med. Jag tycker vi ska hålla på med sex på live för att sex är kul. Men jag tycker att vi ska prata om sex på live för att sex är viktigt. Så att min hela första här del handlar mycket om på vilket sätt är sex viktigt.
För sex, ja, det påverkar så himla mycket andra saker. Det är jätteviktigt att tänka på sex när man designar live, när man spelar live. Jag kommer också röra mig lite så här sömlöst mellan någon slags arrangörsperspektiv och någon slags deltagarperspektiv här, och ni får vifta om det är förvirrande. En sak som jag ganska ofta hör när man börjar prata sex, det är ett av mina favoritämnen runt om. Det är den här, men inte sex privat. Måste vi hålla på med så himla mycket? Prata sex. Och jag vill gärna driva till så att nej, sex är inte särskilt privat. Det finns de flesta delar av sex. Och särskilt i kontexten live. Det är inte din ensak, utan det genomsyrar jättemycket mer. Till exempel de här grejerna. Det här är en grej jag också ganska ofta tänker på, att när folk pratar om typ, jag vill inte att du pratar så mycket om din sexualitet, så säger de gärna att, ja men vadå, vad folk gör i sängen spelar ju inte så himla stor roll för resten av samhället. Men om man bygger en livevärld, så är till exempel, hur ser folks familjer ut? Hur funkar det med ekonomi? Hur funkar det med arv? Finns det kön? Hur är de kopplade till sexualitet? Hur blir man vuxen? Har det med sexualitet att göra? Finns det några sexuella invigningsritualer? Eller blir man könsmogen? Eller märker man att man går från ett barn till att bli en flicka kvinna eller till en pojke man? Alla såna grejer handlar om sexualitet. Vilka relationer man har, hur man ser på sig själv, vilken identitet man har och så vidare och så vidare. Så fort du gör en live-roll och säger ah, ja, men min uppväxt var ganska normal, jag växte upp med min mamma och min pappa, då har du sagt någonting om sexualitet. Sexualitet genomsyrar allt. Jag missar att prata över huvudet på några av er. Men, eller snarare som att ni bara, ah, ja men det här är helt självklart. Men det, jag får ta lite självklarheter. Och sexualitet har ju de här också två aspekterna. Det är ganska mycket av det som är biologi, natur, reproduktion, sådana här rent fysiska saker. Men i princip alla de grejerna gör vi i alla mänskliga kulturer kultur av. Vi har normer för hur sexualitet funkar. Och vi har normer för vad vi ser som naturlig sexualitet och som onaturlig sexualitet. För det här är också en sån här grej. Att i princip alla mänskliga kulturer, alla samhällen, de gör någon form av sån här uppdelning mellan den önskade sexualiteten och den oönskade sexualiteten. Just den här bilden är, den är lite gammal, den kan... Om man börjar läsa de här så kan jag tänka mig att man känner igen några av dem, inte alls håller med om några andra. Det är en amerikansk genusvetare som heter Gail Rubin som gjorde en sån här indelning på början av 80-talet. Så att den inre cirkeln här, den motsvarade vad hon i sin kultur uppfattar som det naturliga önskvärda sexet. För det blir gärna så att vi tillskriver sex vi tycker är bra. Vi tycker att det är naturligt. Så här ser vi... Det ska vara monogamt, gift, hetero, vanilj, kroppar, inga leksaker, ingen porr, det ska vara hemma, inte ute och så vidare. Och här kan jag ibland se när folk bygger live-fiktioner att man tänker att okej, men jag orkar inte riktigt göra ett regelverk för sex, utan vi säger att anything goes. Sen är det nog ganska många här som sitter nu och bara, men det där känns ju okej idag, och det är okej idag, och det är okej idag. Att man liksom vill vidga in de här sakerna som ligger i yttre cirkeln och säga att men de är ju också inre cirkeln idag. Men alla gör ändå något slags gräns mot en yttre cirkel. Om jag skulle stoppa in frivilligt ofrivilligt sex här, så skulle de flesta av oss förhoppningsvis säga att ja, men det är klart att det ofrivilliga sexet är det dåliga sexet som är utanför. Jag skulle kunna stoppa in sex med barn eller sex med djur eller någonting annat sånt. Och där sätter många av oss som ska säga nej, det där har vi ingrat. Så att när man som live-designer försöker vara lite slarvig med det här och säga jag kan inte bry mig om sexualitetsfrågor riktigt, utan anything goes. I den här live-världen bryr inte jag mig om vilka som ligger med vilka eller hur, eller hur folks familjer ser ut. Jo, det gör du. Problemet när du inte säger någonting utan säger anything goes, det är att du gissar folk utifrån vilka normer de har med sig från en off-kontext. Vad du menar med anything goes. Och då får vi just den här, jag växte upp i en helt normal sexuell kultur där allting bara var normalt och inte konstigt. Så att därför så. Och det blir ganska jobbigt när samma grejer anses vara normalt och samma grejer anses vara onormalt på liksom alla live. Och särskilt för dem då som oftast hamnar i den yttre cirkeln och känner att min sexualitet är här ute.
Så att synliggör vilka sexualitetsnormer som gäller. Det tycker jag är jätteviktigt. Och det här är även till sån grej. Ingen livearrangör någonsin sa att det här livets främsta tema är heterosexualitet. Men jag har sett ganska många livepresentationer på Prolog de senaste åren vars live främsta tema faktiskt är heterosexualitet. Jag tycker inte att det är någonting fel. Man får göra hetero-live. Men jag tycker att det är ganska spännande att när jag började alla live och sa jag skulle vilja göra något lite queer, så sa folk, jaha, som det där queer-livet. Vilket då? Men mellan himmel och hav. Det gick 97. Så att när jag började livea 10 år senare så var det fortfarande en grej att ja, men det där queer-livet. Just a little loving har väl blivit en efterföljare för titeln det där queer-livet. Livsgäll har väl fått lite sån stämpel också. Men jag tänker att det också är en sån här grej att många av de här normerna, de är liksom osynliga inifrån. Så att även om du sitter och tänker att ja, men jag ska bara göra en helt vanlig sexualitet på live, att vi behöver inte hålla på så mycket krångla med det där. Så okej, okay, men det är bara inifrån den här normen som den ser ut som att den är helt normal och helt vanlig. Och jag önskar att fler live-arrangörer sa att det här livets främsta tema är heterosexualitet. För det är jättespännande att utforska heterosexualitet, men vad tydligen är det den gör, tänker jag. Säg inte temat är kärlek. För där får vi också något lite skavig grejen. Det är också att tänka att här har vi ett tema till, liksom. Så fort du har gjort den här lilla ramen och bara okej, okay, men det här är sex och kärlek som är innanför mina ramar. Det här är det normala. Så finns det ju alltid folk, och det finns alltid narrativ som är utanför. Och varför ska vi hålla på med det? Varför ska vi göra det där queer-livet? För mig handlar det jättemycket om synliggörandet. Om vi låtsas att ja, men jag ska göra ett historiskt liv. Och det funkar ju inte med massa homo-, bisexuella och transpersoner på det här historiska livet, för det fanns ju inte då. Då missar ju vi att ja, men det fanns ju visst, men de låg ju utanför den här ramarna då också. Då osynliggör ju vi allting utom det här. Jag tänker också, så det handlar ju också om den här nyanseringen. Att se att ja, men det har aldrig varit så att all sexualitet som människor kan hålla på med håller sig inom den här cirkeln. Eller inom den här ramen som vi har bestämt. Den är väldigt godtycklig. Och det där kan också vara återigen det här med normer. Att så här, om man alltid får spela sin vanliga sexualitet och tänker på att ja, men den är helt vanlig, då märker man inte det här. Men om man alltid får höra, ja men du och din partner kan inte åka på en live och spela kära, fattar ni väl? Man blir ganska trött på det. Så att aktivt tänka på alla queera historierna tycker jag också är skitviktigt. Alltså okej. Okay. För det är en deltagare kommer att hitta. De kommer så här, okej, okay, men vi har bytt genussystem helt. Så att nu har vi bytt genus där blå personer blir kära i röda personer. Tacka fan för att du kommer att deltagare och säga, jag är en röd person som vill vara kär i en röd person. För att många lajvare, vi gillar ju att queera filmer, men vi vill spela dem. Vi vill spela förbjuden kärlek. Och där är vi också det, att det kan vara ganska tröttsamt när folk kommer och säger, åh men snälla, kan vi inte stoppa in lite homofobi på det här lajvet för att det vore så skönt att få spela sexuellt förtryckt. Jag kan spela ihop med min tjejkompis och så kan ni förtrycka oss. Det är så här, det funkar jättebra på ett live, men det är ganska drygt om det här händer på många live och man alltid får den där. Så tänk på när ni gör live-fiktioner eller när ni gör roller och så här, bara, men de här queera historierna, de finns ju alltid där. Lyft fram dem. Var tydlig med dem. Det är en uppmaning. Jag gillar det här. Make it sense? Okej. Okej. Men måste man spela på 16 för det? Nu ska jag försöka styra över till något slags lite mer rollfokus här. När jag pratat lite världsbyggande. Jag tänker att spela på sex. Och där vill jag egentligen säga att så fort du har gjort en roll överhuvudtaget så har du på något sätt tagit ställning till sex. För att sexualitet, det hänger ihop med jättemycket. Så fort du har bestämt mitt roll har en sexuell läggning. Min roll har en könsidentitet. Min roll har tankar om sitt eget utseende och sin egen självbild. Min roll har en familj. Alla de här grejerna hänger på olika sätt ihop med sexualitet. Så att, och alla de här grejerna är utmärkta verktyg för rollbyggande. Så att jag gör jätteofta det här när jag gör live-roller. Även om jag vet att jag kommer inte att spela en enda sexscen på livet. Så börjar jag med att fundera på, okej, okay, men hur tänker min roll på sex? Min roll tänker inte på sex. Det är också en sexualitet.
Är det så att hon tänker inte på sex för att hon inte är intresserad? Eller är det så att hon har något annat för sig just nu? Eller är det liksom... Det här är också sexuellt. Alltså det här är också en sexualitet. Min roll relaterar till män och kvinnor olika beroende på vilka hon tänder på och inte. Det här är också sexualitet. Så att använda sexualitet och bygga roll tycker jag är skitintressant. Och jag tror att jag vågar mig på... Två korta sådana liksom personliga exempel. Nu ska jag göra den här, jag pratar om min live-roll. Men jag tänker att jag ska fatta mig kort för att sexualitet är genomgående teman i båda de här. På väldigt olika roll. Okej. Den här rollen, Beatrice, fick jag till Just a Little Lovin' 2015. Och det här är ju alltså inte en roll som jag har skrivit, utan jag fick den av arrangörerna. Och bland få saker som stod i mitt roll... var, du har cancer, du mår ganska dåligt över det här, du hanterar din ångest genom anonyma gangbangs på den lokala swingersklubben. Och jag var så här, okej, okay, ja visst, absolut. Jag har en roll som hanterar sin ångest genom att göra den här ganska hardcore kink-grejen. Vem är hon som går igång på det här? Och då fick jag liksom en ganska spännande sån, okej, okay, vad är det den här kvinnan ser i den här sexuella aktiviteten? Så jag bestämde att det här handlar för henne om att inte behöva ansvar, att inte behöva kontroll. Jag blir anonymt påstått av folk som jag inte känner och inte vet vilka de är. Och jag har inte så mycket handlingsutrymme här. Det här är ett kontrollfreak. Och så blev det en roll som blev väldigt noga med sina rutiner. Det blev väldigt mycket liksom, jag som är så himla duktig. Och att det blev så himla avslappning. Att bara, någon annan tar ansvar för mig. Och jag behöver inte känna mig duktig och jag behöver inte känna mig... prydlig och jag behöver inte känna mig som en fin flicka. Så att i den här liksom, vad gör hon när hon vill släppa loss, så lyckades jag bygga en ganska spännande personlighet. Så. Och sen så insåg jag också det under hela det här livet att när jag har ångest, hur hanterar jag ångest? Vad skulle den här frågan ha gjort? Anonym sex. Jättebra. Så att trots att jag kanske inte spelade jättemycket på sex. Så var det ändå en sån grej som helt tiden fanns med. Att jag byggde liksom upp hennes personlighet runt den här kinken som hon hade. Och det var ett sätt att liksom försöka hitta ett sätt att binda ihop sexualitet med dessa saker. Eira som jag spelade på Södra Riket 2 faktiskt. Det var en helt annan historia. Det här var en live-fiktion som på den tiden sa att homosexualitet är osynliggjort. Inte förtryckt men totalt osynligt i den här spelvärlden. Granlundskampanjen på den tiden funkade så att där fiktionen har reviderats sedan dess. Det enda gången som kön överhuvudtaget är relevant är i samband med fortplantning. Annars finns det inga könsroller, det, är liksom, det finns inga tjejgrejer och killgrejer utan alla kläder är könsneutrala och sådär. Och då tänkte jag att det är jättespännande att spela en roll som är sexuellt dragen till kvinnor. För att det finns ingen som helst identitet kopplat runt det här, det finns inga ord för det. Och Eira, hon hade ganska mycket tur för hon hade hittat sin man, Jore, som också var homosexuell. Så att båda de här två hade den här känslan av, vi får inte riktigt till det i vår äktenskap. Men båda två har ganska mycket flörtar och ganska mycket liksom romantiska vänskaper och liksom grejer igång med samkönade partners här. Som ingen överhuvudtaget räknar som partners. Jag kunde ligga i knät på Elinor och bli smekt i håret och liksom så här, gosad med en halv eftermiddag utan att någon tänkte tanken att det skulle kunna vara något sexuellt. För att sexualitet är ju definitionsmässigt bara det som en man och en kvinna gör för att få barn. Och Eira blev en sån figur som blev så himla rotlös på grund av det här. Så att jag hade en väldigt spännande story arc där jag insåg att en av de mest grundläggande delarna i den här livekulturen, det är att man ska vara tvåsamt par som ska bilda familj ihop. Och jag får inte till det. Och en av de viktigaste grejerna religionen handlar om är också att man ska vara tvåsamt barn, par som får barn ihop. Jag får fortfarande inte till det. Jag har nu en religiös kris. Och jag känner jättemycket saker för den här kvinnan här. Och jag har inte ett ord för det. Jag kan inte förklara vad som händer med mig just nu. Samtidigt som just... Så det var jättespännande. Jag har nog aldrig haft så mycket sexuell frihet på att live någonsin. För att allting jag gjorde gick under radarn. Jag kunde vara så förbannat öppet homosexuell för att ingen hade... ordet homosexuell. Liksom. Men det var också väldigt spännande att se hur den här personen liksom bara aldrig riktigt fattar varför det inte riktigt funkar. Så det är också ett jättespännande exempel när vi plockade en ganska
en ganska homofob livekultur och gjorde den väldigt, väldigt queer med det här experimentet. Så kan man också jobba med sexualitet på ett live som inte handlar om sex. Så för att sammanfatta del ett då. Jag är i tid, jag är i tid. Sex för världsbygge, sex för roll- och identitetsskapande och sex för narrativ, sex för historier. Därför tycker jag att ni ska spela sex på live. Yay! Då kommer vi vidare till del två. Okej, och hur kan man spela sex på live då? Här är också en sån jobb det här. Det där kan vi liven att lösa själva. Och jag tänker så här, boffersvärd eller blankvapen. Hur spelar vi våld på det här livet? Ja, men gör som ni vill, det kan väl deltagarna lösa själva. Det skulle ingen någonsin säga. Och jag tänker lite samma med sex. Att så här, sex kan gå åt helvete på ungefär lika många sätt som våld kan gå åt helvete på. Och det är ganska tryggt att ha lite koll på det. Så att, nej, om du gärna hör, välj simulationsmetod här. Säg på det här livet gestaltar vi sex på det här sättet. Även om du tänker, vi kan inte spela så mycket på sex. Okej, men välj en simulationsmetod som går ut på att man inte spelar så mycket på sex då. Jag har ett gäng sådana i listan. Det här var en artikel jag läste och tyckte var jättespännande. Jag har en länklista längst bak i min pressi. Jag tänkte slänga upp den på prolog Facebookgruppen. Jag har pratat klart. What does it mean when sex is sexy? Det är två stycken över här som pratar om att de diskuterar sexmetoder efter hur sexig är den. Och jag har liksom lite snott med mig det som ett spår här. Jag tyckte det var himla spännande. För att beroende på vilket live du har kan det vara jätterelevant att ha en sexigare simulationsmetod eller en osexigare. Och det kan ju också vara den här att vissa spelare kommer känna sig väldigt begränsade om din simulationsmetod är för sexig. Då kommer de tycka att nej, men det här är läskigt och det är svårt eller jag har en monogam partner eller jag är inte bekväm. Men om du har en sexmetod som är alldeles för osexig, nu går vi på offen och käkar ostbågar och säger att vi har legat, så kommer andra deltagare tycka att ja, men jag vill ha mer immersion. Så beroende på vilka du caterar till så kan det vara ganska bra att tänka igenom just hur sexig är din simulationsmetod. Och här tänker jag inte heller sätta någon sån här värdering och bara, du ska göra så här. Men jag har lite delat in min lista på simulationsmetoder. Nu ska ni få typ 15 stycken bara spammade på er. Efter hur sexiga är de. Så det kan vara en bra grej att ha med sig. Så. Jag har också delat in dem lite efter hur de funkar. Här har vi tre stycken som handlar om att prata om sexet. Det här känns ju som klassiker att bara hänga på offen och bestämma att våra roller har sex. Det är den mest osexiga simulationsmetod jag kan komma på. Men den fyller ofta en funktion. Vi går upp och säger att ja, vi har legat och sen går vi in igen. Och så behöver vi inte prata så mycket mer än det, men folk vet att vi har legat. Vill vi göra det här lite mer avancerat och kanske snäppet sexigare så kan vi prata om vi har våra roller har sex och det gick till ungefär så här. Var det skönt sex? Var det dåligt sex? Var det balanserat sex? Hade vi någon fight i det? Vad hände liksom? Och sen så kan man ju också göra de här metoderna lite sexigare eller lite pinsammare. Jag har faktiskt inte spelat det här, men jag tycker att det är en fantastisk idé. Anna Westerling gjorde ett live med Summer Lovin' där man återberättar vad som hände i sexet liksom växelvis. Ja, men för mig var det så här. Jag tänkte så här. Ja, då gjorde jag så här. Efter den här scenen i Grease där de gör det. Och jag kanske ger Annas metod inte helt rättvisa för att jag har inte spelat den. Men om jag förstod det rätt så handlade det om att gemensamt berätta historien om det här sexet. Så det är pratmetoderna. De här metoderna handlar om att det ska synas för andra att vi har sex. Radioteater känns också som en sån jag lärde mig jättetidigt. Okej, men gå in i tältet och stöna lite tillsammans. Det finns alltså ett smear som basically går på att man kladdar läppstift på varandra för att få den här lite, men jag har lite läppstift utrunnet för att, så att ni ser att jag har hånglat. Ruftat i håret lite, så här med kläderna och sen så går man ut och oj, det var inget. Den här pärlorna, den skrev Elin Dahlstål en artikel om. Jag har inte heller spelat den men tyckte den var så fascinerande om en kultur i en livevärld där man som, för att markera att man haft en sexuell kontakt med någon, bytte en pärla med varandra. Och då kan man ju se alla rollers sexuella historia på dem. Har du de här vikingablingraderna eller har du liksom en liten pärla runt halsen? Och det tyckte jag också var så himla häftigt sätt att så här visa sin sexuella historia fysiskt.
rekommenderas Elins artikel om pärlor. Får jag fråga, är det i fiktionen eller är det meta? Jag för mig att det är i fiktionen. Att det är en kultur som har det. Joakim nickar. Ja, jag har spelat inom Lion. Ja, det är olika allfolk då, som har halvfan som samlar med olika färger på personliga grejer. Jag önskar att jag fått spela den själv nu, för jag tyckte att den var lät väldigt häftig när jag läste om den. Nu börjar vi bli lite mer fysiska här då. Det var en bra idé. Massage har jag sett användas som stimulationsmetod en del. De här kännetecknas ju av att de ger en fysisk beröring. Man kan få lite endorfinkickar, man får lite fysisk beröring. Men de ser inte nödvändigtvis ut som sex. Och de innehåller ingen liksom mera sexliknande kontakt så. Massage har jag sett användas, jag har nästan bara hört om den när det handlar om transaktioner eller ojämlikt sex. Att på bordellen kan du köpa massage. Mm. En sån. Och jag tänker att det också är lite det här, okej, jag köper en fysisk tjänst av dig. Att den funkar som simulationsmetod där. Arsamandi är väl en sån klassikernas klassiker. Hur många har spelat Arsamandi någon gång? Ja, hälften ungefär. Arsamandi bygger i grunden på att man smeker varandras händer och armar. Och där kan man bestämma liksom, upp till armbågen och hit så. Ofta har man ögonkontakt med varandra. Och grejen med Arsamandi är att den ser ofta inte heller ut som sex, men den är väldigt bra för att visa olika intensitet och olika stämning i sexet. Är det så sensuellt och mjukt? Eller är det liksom så här lite hårt och ganska så här? Flämtar vi samtidigt och trycker upp varandra mot väggen och gör det här så kan det bli ganska, liksom, ganska sexliknande, ganska ruff. Men man kan också ha väldigt liksom, mjukt, försiktigt ställt. Och man kan också vara tydlig med vem bestämmer i det här sexet. Så att Arsamandi är också en sån metod som är himla bra för att få just vilken dynamik är det mellan rollerna. Jag satt för att klaga på Arsamandi för att de tycker att de ser inte ut som sex. Och sitter man på en workshop så är det ofta att man sitter liksom i knä mitt emot varandra. Alltså man sitter liksom i skräddarställning mitt emot varandra. Men jag ser att Arsamandi som ser ganska mycket ut som sex också. Att man kan göra en stående, man kan göra mot en vägg eller man kan ligga ner och sådär. Det som inte blir tydligt med den är ju, okej, vad har varit var? Liksom. Men stämningen går fram. Så den är väl en sån standardmetod. Nästan skulle jag vilja påstå att något är uppsatt och kör. Jag tycker väldigt mycket om Arsamandi, men den har fördelar och nackdelar beroende på vilken setting du vill ha. Vissa tycker att den är alldeles för sensuell. Man blir ofta lite liksom flammig och lite antfångad med Arsamandi. Så det är en sån. Och nu har vi börjat komma upp på ganska sexiga metoder här. Är ni med på det? Så nu fortsätter vi köra ett par till då. Jävlar. Okej. Okay. Torrjucken, så som jag faktiskt inte har provat. Man gör som man skulle göra, fast påklätt. Det är en ganska hårfin gräns som du gör som Andy liggande ner i en säng och någon sitter ovanpå den andra och gör det. Liksom, här börjar det bli ganska likt sex. Att man simulerar. Och det kan du göra mer eller mindre med mer eller mindre fysisk kontakt. Men att poängen är att har vi haft sex i missionären har vi gestaltat det genom att du har legat ovanpå mig på sängen och så. Påklätt. The Phallus Method är en sån som körs på, den utvecklades i Just a Little Lovin' och jag vet inte om den har spelats på andra live än Jall, men där är den väldigt integrerad. The Phallus Method bygger på att den är väldigt visuell, så att man kan ha bra semi-offentlig sex med den här metoden för att det syns väldigt tydligt vad det är man gör. Det fungerar så att oavsett vilket könsorgan rollerna har så har man ett fallusformat föremål av något slag. Min mobil är nästan fallusformad. Och så kan man använda den för att man kan smeka någon med den på låret eller man kan sätta den mot någon och suga på den eller man kan humpa den mellan varandra. Och poängen med den är väl dels att den är visuell. Det är väldigt lätt att smygtitta på folk som ligger med fansmättare och förstå vad de gör. Det här Just a Little Lovin' är ju också ett live där HIV är en ganska viktig del av plotten. Och då funkade det så för att ha skyddat sex så behöver du träna en kondom på din fallos. Då är den inte smittbärande längre. Men det tyckte jag också var ett ganska snyggt sätt att så här, det finns inga oklarheter om vad vi har gjort i den här sexscenen rent fysiskt.
När jag hörde om den första gången så tänkte jag, oj, men det där är väl väldigt osynliggörande av personer med en vagina. Men den funkar förvånansvärt bra även för det. Du kan lägga fallosen så här och använda den och smeka med den eller så. Så att den är visuellt tydlig. Och min sista där, anything goes. Okej, men låt deltagarna ha så osimulerat sex de vill. Ni kan använda stoppljussystem att säga att okej, men så länge du är grön så kan vi ha riktigt sex ifall vi vill det. Och om någon säger gult så har vi inte det. Den är relativt ovanlig, men jag upplever att den förekommer ibland. Att man säger som live-arrangör att okej, ni får ligga om ni vill. Och jag tänker att jag kan komma på scenarier där det här funkar väldigt bra. Men jag kan också tänka på scenarier där det här är ganska risky. Så att här är vi också uppe på den sexigaste metoden att okej, men vi simulerar inte sex. Det här, här kan vi köra oss simulerat. Så att nu är vi långt borta i andra del av spektrat. Jag ska börja runda av. Så, är det bara sexa på nu då? Några ord om försnack. Ibland så kör man som live-arrangör den här regeln att vi ska förförhandla alla sexscener innan livet. Och det kan vara ett sånt sätt att se att okej, men ingen kommer att råka ut för de här off. Vara off eller in, vill du, ska vi spela sex? Jag kan ofta tycka att det är en ganska bra tumregel att spela inte sexscener utan att ha en förförhandling om dem. Och det handlar ju om det här med att för att sex ska vara nice så ska det vara samtyckt av alla och samtyckt i det här fallet. Jag vill använda de här. Jag vill säga att det ska vara informerat samtyckt. Alla ska vara överens om okej, vad kommer att hända. För att om jag inte vet vad som kommer att hända kan jag inte samtycka till det. Och det ska vara entusiastiskt. Det ska inte vara okej, då kan jag spela sex. Utan det ska vara ja, sex. Det är nice. Det för framåt. Den här metoden med rosa fjädrarna tänker jag plocka upp. För att jag tyckte den var så bra för gånger när man vill förhandla en sexscen under livet. Men, och inte prata om det innan. Men man vill ändå göra den här ganska tydliga. Vi ska prata om det här off innan vi spelar en sexscen. Så att alla är med på noterna. Jag har sett hur många typ MeToo-grejer som helst om sättningen. Vi försöker spela en sexscen fast ingen är klar på om det är in eller off. Så att gör inte det. Utan förhandla alltid sexscener på något sätt innan vi spelar sexscenerna. På Just a Little Loving fungerar det så att det fanns en metateknik med rosa fjädrar. Som om jag vill spela en sexscen med någon så kan jag ha en sån här i fickan och så kan jag erbjuda personen den. Och om personen tar den så har den samtyckt till vi ska gå off och fundera på ifall vi ska göra en sexscen. Jag har inte lovat att vi ska göra en sexscen, men vi ska se ifall vi kan hitta något här. Och om personen ignorerar så stoppar jag ner med en rosa fjärd och så fortsätter vi att dansa. Och så var det inget mer med det. Och där har jag också haft den här, okej, men vad ska man prata om när man säger vi ska prata om sex innan? Jag tycker att de här fyra frågorna är jättebra grejer man kan prata om innan. Vad ska det vara för stämning i sexscenen? Det tycker jag är mycket viktigare än vad ska vi göra exakt. Okej, men ska vi ha skitbra sex? Ska vi ha ganska awkward sex? Ska vi ha väldigt brutalt sex? Ska det vara romantiskt? Vad ska vi göra i sexdelen? Få något slags ramar. Okej, men jag är okej med att jag suger av dig på badrumsgolvet. Men jag är inte okej med att vi gör det här i tantrarummet. Liksom att man försöker hitta någon form av gemensam vad ska hända här. Fysiska gränser. Kan vara jättebra att stämma av. Är det okej med att bli kysst? Nej, jag vill helst inte bli kysst. Okej, då har vi inga kyssar. Och hur ska scenen avslutas? Hur slutar man en sexscen? Det här önskar jag att flera sex-off också gick ut på. Okej, men hörni, vad ska vi ha för stämning i vårt sex idag? Och hur ska det sluta? Ja, men jag är klar nu, men jag har inte fått orgasmen. Okej, men vi har pratat om det innan. Så det här är fyra frågor jag tycker är jättebra att prata om. Oavsett om du då gör det under livet. Så du går off och bara... Jag tror bara relationen håller på att utvecklas åt ett sexhåll. Ska vi prata om sex senare? Eller om du gör det med någon sån här metateknik. Eller om du gör det förra livet. Men se till att alla som är med i sexscenen har kul och vet vad som ska hända. Och samma efteråt. Just a Little Love in sån här fallosmetoden. Den börjar alltså med att man måste göra en sån förhandling innan. Sen spelar man med den här fall och sen spelar ut sin sexscen. Och sen avslutar alltid den med att man håller en inre monolog. Vad tänker känner min roll nu? Och det här är också sånt som jag tycker är en ganska bra grej. För att få in det här sexet i någon slags narrativ. Okej, min roll och din roll har just varit ute i skogen. Och vi har haft sex och det var jättenice. Och nu känner min roll. Åh, jag är så himla kär. Det här var så fint. Och din roll känner. Där fick jag.
massa, hon är så jävla lätt. Det är jätteroligt om vi säger det här. Så att vi båda vi spelare har koll på att jaha, den här sexscenen var inte alls vad jag trodde att den var, utan vad du, eller vad du trodde att den var. Utan det här är en jättespännande början på en konflikt om våra känslor som kommer att applicera om en stund. Så att, stoppa in din inre monolog är typiskt bra sån, för att föra in dig i en berättelse. Så. Ibland kan man behöva gå upp och kolla lite läget med varandra. Det här tycker jag, alla de här grejerna tycker jag också gäller för honestly sex, även offline. Vad tänker, känner du, hur mår du, behöver du en kram, vill du ha lite distans, etc. Jag tänker så här, har man spelat någonting intensivt med någon på ett live, oavsett om det är våld eller sex eller ångest, att så här offa lite extra trevligt, extra lyhör, det är för bra ansvar vi har för varandra som liveare. Så det tycker jag att man ska göra om man har spelat sex på live. Och klockan är 19.45, men jag har kanske tid med någon fråga, kommentar. Jag tänkte, du pratade innan om arrangemang som inte har en klar inriktning. Uh-huh. Vad du använder något grepp? Simulationsmetod. Ja, simulationsmetod. Uh-huh. Och hur tror du är ett bra sätt att förhålla sig till deras? För att om de inte har en tydlig simulationsmetod, kan man ändå använda det så här. Om man har pratat med live, tror du att det skulle fungera? För att jag vet inte, många av de arrangemang jag har varit på, jag har varit på några som det används på, men jag tror att många inte är beredda på att det är en sak som är möjlig, liksom att någon säger, men förstår du min fråga? Ibland så har jag gjort att jag gått in på lives forum och sagt, hej, hur spelar vi på sex på det här livet? Och när arrangörer duckar den så har det hänt att jag då i min livegrupp. Ja. Hörrni, vi vet att vi ska spela relationer. Ska vi köra det här som Andy? Att man får liksom få lite komma överens så. Och då har vi också ibland sagt till Ar. Vi tänkte använda det som Andy. Har ni något emot det? Eller funkar det? Jo. Så det kan vara ett sätt att man faktiskt aktivt frågar arrangörerna. För det kan vara att de inte har tänkt på det. Mm. Och säger om ni får lösa det. Ja, men prata med dem du funderar på att spela sexscener med det. Och då är det extra viktigt om du hittar någon på live att du spelar sexscener med. Att du är jättetydlig off. Innan. Ja. Och inte så här tar ut dem i skogen mitt i natten och vi kör lite där som Andy utan att... Okej, vi ska spela en scen. Den ska vara uppgjord. Hur ska vi göra? Tack! Det är en så himla, himla bra presentation. Tusen tack! Ja. Jag skulle vilja lägga till en liten sak som är att det går ju att kombinera de här förstås. Mm. Och den där Anything Goes som låter så hemskt kan ju också vara liksom ganska konstruktiv. Och vi tar ett live som heter Inside Hamlet som vi spelar på Kronborgen. Och där så har vi kört det 4 gånger nu i 2 olika år. Och vi har haft lite olika regler så att vi kan dela en liten erfarenhet som vi har. Ah. Och första gången, vi har hela tiden sagt att baselinen är liksom så här, grundantagandet är den nivån som känns ganska bra är torgduk. Särskilt om man är någonstans där så här, folk kan se så är det viktigt för livets handling som handlar mycket om fysisk korruption på olika sätt. Att folk fattar vad som händer. Men du som spelare kan alltid kontrollera allting som händer med din kropp. Och därför kan du förhandla i meningen anything goes. Det finns stopp just du kan eskalera eller deeskalera. Och då första året 2015 så hade vi inte en teoretiskt maximum. Utan anything goes. Alltså så här, om folk ville ha riktigt sex så var det i teorin tillåtet att göra det också. Och det visade sig funka ganska bra. Men sen har vi jättenoggrann statistik från intervjuer efteråt och så ser vi att det ändå var lite sådär mycket. Och så plockar vi bort det på följande runs. Primärt faktiskt för att det blir ganska riktigt sex blir dåligt rollspel. Det är jättesvårt om det finns riktigt sex. Att vara liksom i roll för så kroppen håller på med allt möjligt. Det blir helt shit ärligt allt. Och vi är inte så jätteintresserade om folk vill ligga och kan göra det på fritiden utan vi vill ju bara att det ska vara bra live. Så av speldesignmässiga orsaker primärt så plockar vi bort det och sa anything goes upp till torjuk. Det är maxgränsen. Mm. Och, vi räknar med att de flesta kommer att ligga ganska nära maxgränsen men du kan alltid välja. Och nu vet vi att då blev det så att 20% av spelarna valde att inte spela på sex alls. Vilket är en ganska låg procent, det vill säga 80% spelade på sex. Och det var mycket högre procent än föregående gången. Så när vi hade en maxgräns som var lite lägre. Så kände folk att det är okej att spela på sex. För det finns ingen situation där någon någonsin på riktigt kommer att vilja liksom köna mig. Nej. Så den kombinationen funkar helt enkelt. Jag är ett jättefan av det här med att man som översätter en skarp toppgräns också. Ja. För att om man säger, hörni, ni får hångla men ni får inte ta med några kläder.
så behöver inte jag ta ställning till ifall jag skulle vilja ta mig kläder med den här liven. För att det har alla redan sagt att jag inte får. Så får vi ligga på efterfesten om vi vill. Ja. Nu ser det ut som att nästa programpunkt är på väg. Vi har ingen brådska. Okej, okay, så vi kan ta någon mer tanke, kommentar, fråga om de finns. Då ska vi visa min sista slide som är typ lite länkar. De här grejerna jag pratat om under föreläsningen. Tänker jag att fota den eller så lägger jag upp det på Facebook. Så att om ni vill kika mer om de här som jag har nämnt så har jag lite exempel där. Och sen så säger jag tack för mig. Det var himla roligt att ni var här och lyssnade. Och ja, god återseende!